En främmande fågel med stor talang för omöjlig kärlek. Försvarslös mot den drabbande passionen. Här sitter Marianne Arne och jobbar på ett nytt manuskript. En av våra få kvinnliga regissörer som forcerat filmens gubbvälde. Hennes senaste långfilm hade nyss premiär. På liv och död heter den. Och ett rop efter kärlek och närhet. I din bok Äppelblom och ruiner, som kom för 6 år sedan, mest i bok tycker jag, där säger du att det bulgariska ordet för nyfiken heter ljubopiten, vilket betyder att fråga av kärlek. Jag ska försöka fråga av kärlek, men framförallt skulle jag vilja fråga om kärlek. Kärlek, vad annat finns det att tro på, är en av replikerna i din nya långfilm På liv och död, som nyss hade premiär och går runt om i Sverige på biograferna. Ja. Och i det sammanhanget så tänker jag ofta på den heliga Teresa som sa: kärleken är hård och obönhörlig som helvetet. Och jag tror att hon menar med det att om man har mött den sortens kärlek och man har fallit ner i den, då har man inte längre något val. Och att det är någonting helt annat än den här sötsliskiga varianten som man möter i Schlagers till exempel. Att det är någonting som innefattar både ett stort ljus och ett stort mörker. Jag minns att efter den här filmen så var det en man som frågade mig om jag inte trodde att kärlek var vårt enda skydd mot ensamhet. Och då sa jag till honom att jag tror att kärlek skyddar inte mot någonting. Att jag tror att möjligen kan äktenskapet ibland skydda mot ensamhet. Men så fort man älskar, och det är då om man gör det inom äktenskapet eller utom äktenskapet, det spelar ingen roll, då är man i livsfara. För då är man skyddslös och utlämnad och sårbar. Och jag tror att det är därför som så många människor skyddar sig mot kärlek istället. För det är många som gör det. Att de vill ha omsorg och tillgivenhet och ömhet och lite erotik. Men om de riskerar att verkligen drabbas av kärlek, då lägger de benen på ryggen och springer så långt de kan. För det är farligt. Och det anses inte... Det anses inte riktigt seriöst att man ägnar mycket tid åt kärlek. Det är så. Däremot så är det ju fullt seriöst om man till exempel ägnar 90% åt sitt liv åt kullager eller att forska på harmynta, krokodiler, metallsvårigheter. Det är helt okej. Det är vanligt. Jag minns en vän som jag hade i Paris en gång, Yitzhak, som var en israel och som var brutal buse på många sätt, men som jag tyckte hemskt mycket om. Och han retade mig alltid för det här. Och han brukade säga att när du har en kar på hjärnan, då är det inget annat som får plats i den. Och så är det väl, om man vill uttrycka det på det sättet. Och jag tänker ibland att om jag hade ägnat lika mycket tid åt sånt som folk anser är seriöst istället för att fundera över kärlek, då hade jag väl varit professor vid det här laget istället för filmregissör. Du sa nyss, använde uttrycket det här att drabbas av kärlek. I Äppelblom och ruiner som jag nämnde för ett tag sedan så säger du att mot kärlek hade du inga vapen. Därför tror jag du säger att du hade en sån uppdämt ömhetsbehov från din risiga barndom. Ja, så var det nog. Jag var ungefär som Pippi Långstrump, du vet, som kunde bolla med banditer och var jättetuff i det yttre och sen grät över en död sparv. Men med mig var det värre än med Pippi Långstrump, för jag kunde inte ens gråta över den där sparven. Jag kunde bara gråta inombords över det. Och i och för sig så tycker jag att jag klarade mig ganska bra genom barndomen på den här tuffheten, därför att det står ju högt i kurs att man är tuff. När man är barn och jag fick många kompisar, många killar som kompisar och vi hade farliga lekar. Vi tävlade om vem som kunde simma närmast vattenfallet till exempel utan att dras med och ramla i. Så jag klarade mig ända tills jag blev tonåring och igen mötte kärleken. Jag tycker att det finns på flera ställen i dina filmer, framförallt i långfilmerna, så mycket av dig själv och ditt liv, givetvis. Mm. Till exempel den här senaste På liv och död, reporter Nadia, som verkligen är mycket av din tvillingssyster, när hon säger att hon handlade mot sin docka som folk hade handlat mot henne. Hon får alltså en docka när hon är liten och den slår hon ihjäl. Och inte bara det, utan näst efter småbarn, näst efter bebis, alltså gravida kvinnor, det värsta hon vet. Det är ett exempel. Och sen har du den där, i samma film, den här lille Rico som blir rasande svartsjuk när de visar honom hans lille lillebror på BB.
Ja, det är väl riktigt. Det var väl också så för mig i mitt liv med när min mamma blev gravid när jag var 9-10 år. Jag bodde då inte med henne och det var för mig upptäckten att hon var gravid var någonting fruktansvärt för mig. Därför att jag tror att jag insåg då att då var det kört för mig, då skulle jag aldrig få vara med henne. Så jag tog det där väldigt hårt och eftersom jag aldrig kunde visa att jag tog någonting hårt så blev jag aggressiv istället. Och jag minns till exempel att när ungen var född, jag kallade henne alltid för ungen och jag gör det fortfarande fast det nu kanske finns en viss tillgivenhet i det till namnet, så vägrade jag att överhuvudtaget titta på henne. Och då blev min morfar arg, det var enda gången han handgripligen arg på mig, så han släpade mig i håret över golvet och fram till ungens vagga och sa att nu tittar du. Och då blundade jag och såg bort och då fick jag en örfil av honom och då bara jag gick mig iväg trotsigt och visade ingenting. Och det där berättar jag i filmen och det hör väl också samman med den här historien med dockorna som finns i filmen. Att när jag var liten så stod jag inte ut med dockor. Jag älskade djur men jag tyckte inte om dockor och småbarn. Och det upptäckte mina kompisar väldigt snart. Och brukade reta mig för det där. De tittade på bebisar i små i barnvagnar och sa titta hur gulliga de är. Och då blev jag så förtvivlad och så rasande på samma gång. Jag hade lust att gråta, hade lust att döda dem men jag kunde inte. Och det hade naturligtvis att göra med att barn är så skyddslösa och alla vuxna daltar med dem. Och jag var inte en unge som man daltade med så jag kunde inte ta det där. Och jag skulle tro att jag har fortfarande ganska svårt för daltet och för de här pjoskigheten mot barn. Pjoskiga vuxna som pjoskar med pjoskiga ungar. Jag gillar mera lite tuffa och friska relationer. Men det finns några småbarn som du verkar kunna härda ut när du till och med gillar de här små rackarna i Bombay slums. Ja, det är ju inte så att jag hatar alla småbarn eller alla barn. Jag tycker ofta väldigt bra om ungar, både svenska och utländska. Och de som jag nog har tyckt allra, allra mest om i mitt liv, det är de här ungarna som jag har arbetat med i Indien. Som tigger på gatan, som klarar sig på småjobb, som putsar skor, som säljer blommor, som stjäl. Som gör vad de kan överhuvudtaget. Och det är, i Indien är det inte riktigt lika tragiskt med de här barnen som i Latinamerika till exempel, där det är föräldralösa gäng. För de här barnen har ofta familjer och har människor som älskar dem väldigt mycket och bär dem och massor med syskon. Den här familjen som jag känner till exempel har 8 flickor och 1 pojke. Och de där ungarna gillar jag. De har en glädje, de har en gåpåaranda, de har en fräckhet och de har en intelligens som jag beundrar väldigt, väldigt mycket. De kan ofta 4 språk. Illa naturligtvis, men de kan dem så pass att de klarar sig. Men du, tror du om man återvänder till de svenska barnen, tror du att den här kallsinnet emot små bebisar och vanliga små svampar, att det kan hänga ihop med, vågar jag väl säga, din klena talang för den traditionella kvinnorollen överhuvudtaget? Det vet jag inte. Jag tror att när jag växte upp, när jag var liten, så misstänkte jag mycket, mycket, mycket snabbt att den vanliga kvinnorollen har med ofrihet att göra. Och jag aktade mig. Jag tyckte av naturen inte om handarbete och skolkök och sådana saker. Och jag minns att när mina kompisar sa att de önskade sig hus och hem och barn och kanariefågel, då sa jag att jag vill ha en passion och dö av den, sa jag på den tiden. Jag visste inte vad det var då som jag talade om egentligen, hur olycklig man kan bli, men det ville jag. Och jag tror att jag också hade en väldigt tur med mina morföräldrar. Därför att när min mamma växte upp till exempel och ville ha ett manligt yrke, hon ville bli arkitekt, då fick hon inte det för att det var inte tillräckligt kvinnligt. Men sen hade de gått ett varv med sina egna barn och när jag växte upp så fanns det inga spärrar. Jag fick bli precis vad jag ville för dem. Ja, din mamma lämnade alltså bort dig, sa du. Du var 3 år till dina morföräldrar. Du växer upp i ett tung borgerlig våning i Falköping. Falköping. Ja. Ja, hon var ju tvungen till det därför att hon var ensam. Det var svårt att vara ensam mor på 40-talet. Och jag minns att hon berättade en gång när hon sökte arbete som kartritterska som hon var, så sa arkitekten till henne att lönen är tyvärr bara avsedd som fickpengar för hemmadöttrar. Och jag känner att som vuxen så har jag en väldigt stor förståelse för henne och för den sorg som hon kände över det.
Och också för den sorg som jag kände över det som barn. Men för min del så känner jag att det är någonting som är genomlevt och genomarbetat och som jag har lämnat bakom mig. Och jag tänker ofta på det på ett annat sätt nu. Jag tänker på det som i sagan ungefär, sagan om den 13:e fen. Du vet, det är Törnrosa där de 12 feerna är inbjudna till dopet, men man har glömt en fe. Och naturligtvis denna fe som kommer till dopet, objuden, kommer med en ambivalent gåva. En mörk gåva. Hon säger att i ditt 13:e år blir du stucken av en slända och du sover i 100 år. Men det är den gåvan som kommer att få Törnrosa att utvecklas. Och jag känner att det var likadant i mitt liv. Nämligen den 13:e fen kom till dopet och hon sa i ditt 3:e år kommer din mamma att lämna dig. Och sen kommer du bara få träffa henne 2 gånger om året. Och om jag tänker efter vad den gåvan betydde, så betydde den att jag begåvades med längtan, med en hunger efter kärlek, med en möjlighet att ta vara på mig själv. Och allt det där tycker jag har varit väldigt stor hjälp för mig senare i livet. Det har varit min drift till skapande, har legat väldigt mycket i det där. Jag nämnde, eller du nämnde själv också, att du växte upp i Falköping. Men man behöver bara titta på dig, glutta på dig några ögonblick för att ana att alla dina gener inte har vuxit på den särliga Västgötaslätten. Nej, så är det väl. Min far är från Tjeckoslovakien och har väldigt blandat ursprung, tjeckiskt, judiskt, italienskt, jugoslaviskt, tror jag. Men det lustiga är egentligen att jag trodde när jag växte upp, jag träffade inte honom för när jag var 17 år, då rymde jag hemifrån till Stockholm och tog reda på honom. Och då var jag väldigt nyfiken på honom på alla sätt, också på hans utseende. Jag tänkte att jag kanske liknar honom. Men det gjorde jag inte så, utan jag liknar faktiskt min morfars släkt som kommer från Nordnorge. Och de är alla mörka, svartmuskiga, kroknästa, högresta människor. Och var de generna kommer ifrån, det har jag ingen aning om. Men du, din pappa, han var tjeckoslovakisk jude. Jag vet någon gång du har en så fin beskrivning av ditt första möte med Jerusalem. Tror du att vetskapen om ditt judiska ursprung gjorde att på något sätt Jerusalem delvis blev din stad? Ja, det är ju väldigt, det här judiska ursprunget, det är så väldigt lite biologiskt sett. Och jag hade ingen judisk uppfostran alls, utan det var någonting som jag mötte i ganska vuxen ålder. Och när jag då mötte det så gjorde det ett förvånansvärt starkt intryck på mig. Det gick rakt in i hjärtat. Och det kanske har med en omöjlig längtan att göra, en omöjlig längtan efter tillhörighet. Det har att göra med ett utanförskap, att jag kände att mitt utanförskap klickade i kanske det judiska utanförskapet i världshistorien. Och jag kände också väldigt starkt den här judiska väntan som finns på någon som ska komma och någon som är en människa och inte en gud. Och därför när jag då första gången kom till Jerusalem så blev det ett oerhört starkt möte. Och jag kände att jag ville ge mig iväg till muren omedelbart. Och när jag kom till muren så var det natt och tyst. Och muren var mycket hög. Och det var alldeles öde. Och det var bara inne på manssidan så stod det en ensam man och bad och vaggade. Och hans ord nådde mig med vinden på något sätt. Och jag gick in på kvinnosidan väldigt tvekande. För jag kände ju samtidigt att jag hade inga böner att komma med. Jag kunde inga böner, bara fragment. Och ett ögonblick kände jag sorg över det, att jag ändå inte tillhörde. Och så när jag väl kom dit så lutade jag bara ansiktet mot muren och sträckte ut mina händer. Och då kände jag små papperslappar i springorna i muren. Och då visste jag med samma vad det var, att det här är böner och önskningar från alla Jerusalems döttrar. Och då skrev jag namnet på den man som jag älskar och stack in det i muren. Och så kunde jag höga visan utan till på hebreiska. Och så läste jag den. Hur låter den? Den låter Hishbait et chem benot Jerusalem, im timtzu et odi, ma tagidolo, shecholat ahava ani. Och det betyder, jag besvärjer er i Jerusalems döttrar.
Om vi finner min vän, så säger, ja, vad skulle ni säga honom? Att jag är sjuk av kärlek. Du, den här känslan, erfarenhet av att du är, ja, något av en avvikare, din dunkla härkomst, tror du att den har kunnat gjort dig mera skickad att förstå andra udda och irrationella själar, att kunna gå in i dem? Till exempel i Äppelblom och ruinen, när du talar om att du, ja, du går ju mer eller mindre in i din psykotiske vän Rune. Eller din förståelse för dina, jag måste erkänna, ytterst egendomliga morbröder. Särskilt den där morbror Olof som knäcker både näsben och dörrspeglar, och ändå tycker du om honom och förstår honom. Jag älskar de där galna morbröderna, och de var väldigt olika. Jag tror att detta hör ihop med de mörka gåvorna på något sätt. Jag hade en morbror som var ljus och vek och intresserad av filosofi och ett ämne till en diktare. Och sen gick hans liv fel av någon anledning, och det blev aldrig det av honom. Och den andra var mörk och tystlåten och en naturmänniska. Och jag kände att jag fick väldigt mycket från dem. Speciellt då Olle, den här mörka morbrodern. Därför att den andra dog när jag var så pass liten. Han lärde mig väldigt mycket om naturen. Därför att när jag vandrade med honom i skogen, då lärde han mig hur man skulle gå i skogen för att inte störa. Och det kom alltid fram djur när han var med. Det kom fram älgar och rådjur och harar som aldrig kom när jag var ensam. Och sen hade han den andra mörka sidan, och det var att han var alkoholist, periodare. Och då ofta väldigt våldsam. Och det fick jag ju också lära mig att leva med. Jag blev väldigt van vid det. Jag minns till exempel en gång när jag var liten och hade några kompisar hemma. Och så kom Olle hem och var full och slog sönder lite möbler som han brukade. Och så där. Och då kom mormor springande och föste in oss i sängkammaren och låste dörren. Och då försökte han slå in dörren. Och då började mina kompisar gråta. Och då tittade jag fullständigt förbluffad på dem och tänkte att vad är det här för himla lipsillar som tjuter bara för att han försöker slå in en dörr? För det var så väldigt vanligt. Så det är klart att när jag sen då träffade Rune, så hade jag en disposition för detta. Jag hade en lätt för att ta in det, jag hade lätt för att leva med honom och förstå kanske de här sakerna och ha tålamod och inte bli rädd. Ja, denna främmande fågel i Falköping som längtar ut. Det kommer för mig, bryt upp, den nya dagen gry. Det står en sån där, tycker jag, Karin Boye-stämning i alla dina uppbrott. Rätt ut i det okända. Du flyr till Paris till exempel. När vi, ja, vad är du? 17, 18 år. 18 år. Ja. Ja, när jag rymde till Paris. Ja. Ja, det var så länge sedan. Ja, herregud. Det hade att göra med att jag körde i studenten. Det var, jag gick nämligen reallinjen och jag hatade matte och fysik. Så jag slutade helt enkelt att läsa det, och sen älskade jag alla de här andra ämnena, engelska, franska, litteratur. Så när jag skrev studentskrivningarna så hade jag stort A, CC då, svenska, engelska, matte, fysik. Och då körde jag naturligtvis, på den tiden kunde man inte kompensera två stycken scen. Och då ville jag inte gå kvar i skolan, utan då bestämde jag mig för att nu ska jag rymma till Paris. Och då minns jag att jag ville lämna ett slags meddelande till min lärare i matte och fysik, som vi kallade för Sparven. Det var en liten mager man med en hårtoff som stod rakt upp. Och jag ville på något sätt säga till honom att jag flyr inte, eller ger mig inte iväg på grund av något hat, utan för att jag känner att det finns en glädje som väntar långt borta. Och då hade jag en dikt av Jacques Prévert som heter Le Cancre. Som jag ville läsa för honom, men jag visste inte hur, för att man kom inte till den här läraren med en dikt om man inte hade gömt den i logaritmtabellen. Så att en gång, så dagen innan jag skulle åka, så bara jag spärrade vägen för honom när han kom på sin cykel, och så sa jag, vill magistern höra en fransk dikt? Och då sa han, nej, det vill jag verkligen inte. Och då kunde jag inte hejda mig, så jag tog tag i hans pakethållare, och han satte foten på pedalen och jag höll kvar där, och så läste jag den här dikten för honom. Och dikten går ut på att det står en elev vid svarta tavlan, och den börjar, han säger ja med, han säger nej med huvudet, han säger ja med hjärtat. Och så suddar han ut alla de här siffrorna och problemet som står på tavlan. Och så säger han, och på olyckans svarta tavla tecknar jag lyckans ansikte. Och det var det jag ville säga till honom. Och sen gav jag mig iväg då till Paris. Till Paris, ja. Och sen dess så har du rest i så många länder utan skyddsnät.
Men det verkar ändå på mig, tycker jag, som om Frankrike ändå förblir ditt hjärtas land. Inte bara Paris utan Frankrike överhuvudtaget. Ja, det tror jag. Det har ju också med språket att göra, att jag älskar franska språket. Och kanske min största upplevelse i Frankrike, det var när jag som 24-åring kom till Provence och spelade teater där i ett halvår. Och upptäckte det här underbara landskapet och de fantastiska människorna och hur dofterna av ginst och rosmarin när man cyklade på vägarna. Och sen när jag kom ner i Camargue och red över vidderna där och flamingos flög upp från sjöarna. Det var ganska orört där nere fortfarande på den tiden. Och sen var det också i Provence i Avignon på den där teatern som jag för första gången i livet faktiskt fick vara med om en ömsesidig kärlek. För jag hade en sån otrolig talang för att råka ut med för den ena omöjliga historien efter den andra. Så att det var först då när jag var 24 år som jag träffade någon som verkligen älskade mig tillbaka. Och det är någonting som har lyst för mig väldigt länge. Och jag känner alltid att även om det tog slut ganska fort så var det ändå genomlevt. Och att det är det olevda livet och de osagda orden och de ogjorda gärningarna som människor sörjer när de dör. Mm. De där orden känner jag igen nästan ordagrant ifrån manuskriptet till din tredje roman som jag har haft glädjen att ögna igenom. Det handlar om en ung kvinna som söker sina rötter genom att i minnet återleva sina kärlekar. Det finns också ett annat citat i det manuskriptet, ett Gullberg-citat. Jag är en som kommer och som far. Och det är väl riktigt, det stämmer väl. En sida. Men det finns också en annan sida. Lämna mig inte, svik mig inte, jag förgås av sorg hos dig. Ja, det är väl kanske någonting som jag talar om ganska mycket i mina filmer. Där jag menar att det största sveket mot en annan människa, det är att inte våga möta den människan, att inte våga ta den risken. Att inte kunna visa sig utan mask ens för någon som man har förtroende för. Och jag tror att allt det jag gör, både i dokumentärfilmer och fictionfilmer och det jag skriver, handlar om att bryta igenom de där murarna och att stå inför en annan människa med allt man har. Mm. Ja, där går i de där orden du sa, leva ett liv. Man ska inte låta ett liv bli olevt, var det du sa också. Där tycker jag, gissar jag, går dina blodådror i dagen. Han som jag älskade och älskar, han som jag icke vill benämna eller lämna ut, står det i Äppelblom och ruiner. Där är, tror jag, hjärtpunkten. Ja, det är riktigt, Lars, men det är någonting som jag inte kan prata om i tv, därför att jag känner att det finns saker som är alldeles för viktiga, även om jag tror att allt som man äger måste ges på något sätt. Så ger jag vad jag kan ge av det i det jag skriver och det jag filmar. Men jag känner att jag kan inte prata om det 3 minuter i tv. För då blir det uttryckt i sitt sammanhang och då förråder jag någonting som är så viktigt för mig. Det kan jag inte tala om. Okej, du ska få behålla din hemlighet då. Men jag kommer ihåg att jag hörde en fascinerande historia här förleden i radio. Du berättade om Haiti och Vodo och hur du kämpade för att behålla det där lilla gula elfenbenssmycket som man ser att du fortfarande bär eller har på dig idag. Ja, det var så att jag var uppe på Haiti, på norra Haiti, hos en gammal vodopräst. Han bodde, man fick resa över 7 floder utan broar. Och den 7:e floden kunde man inte ens komma över i jeep, utan där fick man vada över den här floden. Upp till honom i bananskogen i ett litet skjul nästan där han bodde, fast det fanns flera rum och ett altarrum och allting där. Och det hände väldigt många olika saker under den där veckan, en intensiv vecka. Det var mörka saker, ett barn som dog som hade blivit förbannat av honom och möten och skrämmande saker, också vackra saker. Och sen på slutet så väckte han mig oavbrutet på nätterna för han ville att jag skulle vara med och åkalla gudarna. Och en av de här nätterna så tog han tag i det här smycket. Han hade en väldigt stark intuition.
Och han visste att det var någonting som var förbundet med den man som jag älskade. Och då sa han att den jag befann mig i den sinnliga kärlekens värld, i den jordiska kärlekens värld, och att han ville förflytta mig till en högre region, till den andliga kärleken. Och då skulle jag byta ut det här smycket mot ett halsband som han hade haft hängande i sitt altarrum. Och fastän jag egentligen inte tror på de här sakerna, på magi och vidskepelse, fastän voodoo är en religion som jag respekterar väldigt mycket, men den här magiska ådran har jag svårt för, så kände jag i alla fall i det ögonblicket att den här gamle mannen hade en sån psykisk makt att jag kände att jag var fången i det här. Och jag kände att om han lyckas göra det han vill med mig, då kommer någonting hemskt att hända mig och den här mannen. Och samtidigt så nästan han förlamade mig där med sina danser, med sina åkallelser, med natten, med ljuden i natten, gudarna som bodde i träden, stearinljusen, det här ganska hemska altarrummet med saker som man hade samlat ihop från alla möjliga ställen i världen. Och då blev det så att vi kämpade hela natten om detta och jag kunde ingenting säga. Och sen till slut i gryningen så hade han någon sorts övertag och då sa han att nu ska jag förflytta dig till den här andra dimensionen. Och då fick jag plötsligt kraft. Och då tog jag det här smycket ifrån honom och så körde jag upp näven i ansiktet på honom och så sa jag att det ska du inte, för det här är det starkaste för mig i världen. Och då blev det oerhört tyst. Och hans son som var med blev rädd, jag såg det i hans ögon, för att man sätter sig inte ostraffat upp mot den här gamle mannen. Och han var tyst länge. Och sen sa han plötsligt, så log han plötsligt och så sa han, jag förstår, jag förstår. Och så sa han, det är därigenom som din tro passerar. Då ska jag göra det ännu starkare för dig. Och så sa han, det är därför som du har kommit ända hit. Och precis i det ögonblicket så rullade solen upp över horisonten. Och vi stod där och den här gamle mannen var, det lyste om hans vita hår och han var plötsligt full av godhet. Och vi var mycket lyckliga. Ljuvlig historia. Gud. Du har sagt någonstans att du har en talang för en omöjlig kärlek. Att din kärlek är föga lämpad för vardagen. Att du bara kan älska då det finns en marginal för längtan. Ja, jag har ju haft den misstanken om mig själv många gånger eftersom det alltid verkar bli så. Men samtidigt är det ju så att man alltid längtar efter det som man inte har. Och jag är alldeles övertygad om att hur den kärlek en människa än har, om det är en människa som lever med någon hon älskar eller inte lever med någon hon älskar, så medför den i alla fall smärta. Men jag är samtidigt lika övertygad om att vilken smärta kärleken än för med sig, så spelar det ingen roll, bara den blir oss given, bara den inte går oss förbi. Och på det sättet så menar jag att det finns ingen omöjlig kärlek.